heter Linda och jag jobbar här på Roma Alpin inom mat och dryck. Just nu söker vi personal till alla våra restauranger. Vi erbjuder allt från fine dining till fast food. Gillar du precis som oss mat, gästkontakt, högt tempo och variation i ditt arbete? Tveka inte att söka. Är det ditt första jobb eller har du många år inom yrket? Sök! Hoppas att vi ses!